13.30. Vi har A mellan 3 och 6 och 4 och 1K. Det vara förändring i, I. Så börjar jag där. Så har jag 1 minus 6. alltså 6 där. Och sen 4, Förändring i X. Så 4 minus 3. Ser ni att det är negativ 5? Uttalat med 1 ser jag negativ 5. Sen det luta, det lutar det sig neråt. E, det faller. b, k, är lika med, jag börjar fortfarande, alltså 2, minus negativ 5.

Nu börjar jag där igen. Alltså 1. Och sen y där är 1 igen. 1. Och sen 6. Som är x minus 3. Så får jag 0. Det vill säga att med 3. Då är det 0. Så kommer det för C är 0. Den lutar inte sig. D. Vi börjar här. Därför har vi börjat med sånt så börjar med det så att det blir kontinuitet. Det är 4 minus negativ 1. Där är negativ 1 och sen har vi 2. Det är vidare med förändring i x2 minus negativ 4. Så det här bilden. Den här. Så, det blir plus. Så negativ 4 plus 1, negativ 3. Nu vidare att med den här blir plus också plus 6. Här är vi negativ 1,5. Vill ni svara den i decimal? Negativ 0,5.